stå axelbrett med fötterna rakt framåt eller en aningen utåt. Aktivera bålen genom att aningen rotera höften bakåt. Böj dig ned och greppa handtaget med båda händerna. Andas in och håll bålen spänd. Spänn ihop skulderbladet. Ha en rak linje från höften till huvudet. Lyft kulan genom att rädda ut knä och höft. Rörelsen börjar från höften. Dra kulan nära kroppen. Håll benen i rätt linje. Knäna ska hållas i riktning med fotbladet. Låt inte knät röra sig sidled. Lyftet är slutfört när du står rakt upp med uträtad höft och knä. Kom ihåg att ej översträcka rygg och knäna. Sänk kontrollerat kulan till golvet i samma bana. Och repetera. Lycka till!